Här i studion nu, Caroline Dahlman, högerliberal krönikör på nättidningen Bulletin. Och i TV-huset i Göteborg har vi med oss Hans Linde, förbundsordförande för RFSU. Och många känner nog igen dig också som tidigare riksdagsledamot för Vänsterpartiet. Hans Linde, jag vill börja med att fråga dig då, borde Sverige också införa avgiftsfria mensskydd? Ja, jag tycker beslutet på Nya Zeeland och i Österåker är väldigt välkommet. Jag hoppas det kan inspirera fler politiker att föra upp mensen på politiska dagordningen. För vi ska komma ihåg att hälften av Sveriges befolkning kommer ha mens i genomsnitt 3500 dagar under sitt liv. Och då är det helt avgörande att man har tillgång till mensskydd för att kunna delta i samhället, att gå till jobbet, att gå till skolan. Så det här är en grundläggande fråga, tycker jag, om både jämställdhet mellan män och kvinnor, men också en grundläggande frihetsfråga. Men varför ska det vara avgiftsfritt? Alltså, de flesta kan väl betala? Ja, men det vi har sett till exempel i studier från Nya Zeeland och från Storbritannien är att så mycket som kanske var tionde, var åttonde elev som har mens säger själv att de ibland tvingas stanna hemma. Att stanna hemma från skolan, att inte kunna delta i undervisningen för att de helt enkelt inte har råd med mensskydd eller inte tillgång till mensskydd. Och här tänker jag att vi faktiskt har ett gemensamt ansvar att se hur kan vi bygga en skola som är jämlik, där tjejer och killar har samma möjligheter att delta i undervisningen. Vi ska bolla det här till Caroline Dahlman. Vad säger du? Ja, jag tycker det här är en vettlös felprioritering faktiskt. Vi betalar väldigt stor del av vår inkomst i skatt. Och de pengarna, de ska gå till rätt saker. De ska användas väl med respekt för oss som har jobbat och betalat in dem. Och då ska det finnas till det som är absolut viktigast. Att det finns ett skydd när vi är som svagast. Att det finns grundtrygghet när det krisar i livet. Pengarna kommer aldrig att räcka till allt. Och då är det politikernas uppgift att prioritera, att välja mellan olika reformer och satsningar. Och jag tycker att det här är en felaktig satsning om man nu ska välja mellan olika saker. För det är ingen statlig kärnverksamhet att förse unga tjejer eller kvinnor överhuvudtaget med mensskydd. Det gör ju snarare att vi då har mindre pengar över till det som verkligen är viktigt. Så jag tycker det här är helt fel. Hans Linde, vettlöst att lägga skattepengar på detta? Ja, men om vi då tittar på exemplet Österåker, som jag tycker är en föregångare. Det var det Moderaterna som drev igenom kostnadsfria mensskydd. Och om vi då tittar på liksom den här marginella kostnaden skulle innebära nu att en 14-årig tjej i Åkersberga kan få gratis tamponger på sin gymnasieskola eller på sin ungdomsmottagning. Jag tror för skattebetalarna i Österåkers kommun så märks det knappast av. Däremot för den enskilda tjejen kan det här göra en enorm skillnad. Och om vi ska prata om vad som är vettlöst i Sverige, då skulle jag prata om den beskattning vi idag har av mensskydd. Medan andra länder som Kanada till exempel, eller Irland eller Frankrike har sänkt momsen på mensskydd, så väljer vi i Sverige istället att straffbeskatta den som har mens. Eftersom vi har valt en momsnivå på 25%. Det tycker jag är något som är vettlöst, som borde uppröra oss. Caroline Dahlman, du ska få kommentera det där med momsen, ja. Att de är så dyra och så. Men också, jag undrar, Hans Linde pratar här om flickor som kanske inte går till skolan. Det har man ju sett i de här länderna då. Mm. Att det finns flickor som faktiskt inte har råd och som inte går till skolan ens. Vad vill du göra åt det, ja, då? Men det är klart att det är sorgligt. Och för de som verkligen, verkligen inte har råd, ett land som Sverige, vi hjälper till. Och ett land som Sverige ger stöd och hjälp när det verkligen krisar. Och det är det som är så bra. Och det är därför det här förslaget är så dumt. Därför att vad man gör då om man ska dela ut mensskydd till alla är att ge till de som redan har gott ställt, som har möjlighet att själva betala sina binder och tamponger. Vad är det som gör att det är en god prioritering att lägga pengarna på dem? Dessutom är det kanske är små pengar för Vänsterpartiet, men det är principiellt viktigt. Det är miljontals kronor av skattebetalarnas pengar som skulle ha kunnat läggas på vård, skola, omsorg, de sjukaste, de svagaste, som nu läggs på rika kvinnors mensskydd. Och jag kan inte förstå hur man från Vänsterpartiet eller vänstern generellt kan tycka att detta är positivt. Det är tvärtom så. Vi ska ge riktat stöd till de som verkligen behöver det, men inte generella stöd till alla. Hans Linde.
Jag tycker det är lite trist att man försöker göra till en vänster-höger-fråga. Jag företräder ju den partipolitiska och oberoende organisationen RFSU här. Och för det första och för det andra tycker jag att det här är en grundläggande fråga om hälsa, om frihet, om jämställdhet och samhälle. Och om vi tittar på den svenska försvarsmakten, de har ju förstått det här. De inser att det här är en investering för att säkerställa att alla värnpliktiga ska ha samma möjligheter, oavsett kön, att kunna bidra och delta i arbetet. Är inte det här en jämställdhetsfråga? Till viss del, men om vi pratar om jämställdhet utifrån kvinnors hälsa, och jag värnar verkligen om kvinnors hälsa, men då är inte detta den prioriterade frågan vi ska satsa på. Då är det mycket, mycket viktigare att satsa till exempel på att motverka våld i hemmen, att få fler skyddsboenden, att få fler poliser som rör sig ute på gatorna när det är mörkt, när tjejer går runt och känner sig otrygga. Att resurser satsas på att befria kvinnor som lever i hedersförtryck, att vi lägger pengar på kvinnodominerade yrken i offentlig sektor. Det finns så stora behov där kvinnors hälsa verkligen är i centrum. Vi låter Hans Linde bara kort, vi satsa på. Kort slutreplik. Vad säger du? Det finns mycket annat som är viktigare. Jo, men jag tycker det är ganska tufft att säga det till den 12-åriga tjejen som precis har fått mens. Att det finns större problem i samhället än din menstruation. Det här får du ta ansvar för själv och lösa själv. Vi ser ju RFSU som är ute i skolor och möter unga varje dag. Att det här är en utmaning. Att det finns så mycket myter, så mycket tabun och fortfarande mycket skam kopplat till mens. Och jag tycker att vi har ett gemensamt ansvar därför. Att säkerställa att vi har en skola som är jämlik för både killar och tjejer. Får tacka er bägge två. Diskussionen lär fortsätta. Tack för att du kom hit och för att du var med.